Idag har jag ett kort och koncist budskap. Det är blåbär är vansinnigt gott, men blåbärspaj, det är ännu godare. Den här videon, den är i samarbete med Storytel Reader. Och lite mer om det alldeles strax. Jag ska bara säga det att blåbär, alltså jag får guldfeber när jag ser blåbärsfält. När vi var uppe i Sälen för ett par veckor sedan, jag skämtar inte med att säga att jag plockade 25 liter. Alltså det... Vi har fortfarande kvar i frysen uppe i stugan. Vi fick inte med oss allt hem och jag hade ändå preppat med en frigolitlåda. Ja, det blir en viss form av hårdare beteende när det kommer till blåbär. Men ja, jag älskar blåbär. Vi har det till så mycket. I morse hade vi det till våfflorna, till liksom söndagsfrukosten. Man kan sjuda upp lite mjölk, hälla frysta blåbär i en skål, hälla på den där heta mjölken. Och vad du får då, det är liksom en blåbärsmjölk som är fantastiskt god. Man kan ha dem i muffins, man kan göra smoothies, man kan göra ja, allt med dem. Det är sagolikt gott. Och även om jag älskar att plocka hjortron också, så har man ju liksom mer användning för blåbär. Hjortronplockandet handlar ju mer om så här att haha, vi hittade hjortronen. Blåbär vet man finns där, det gäller bara att, liksom att hitta effektiva fält så det går undan lite. Right. Nu är det ett par veckor sedan vi senast pratade om Storytel Reader, och det här, det är ju Storytel på läsplatta. Det finns drygt 50 000 titlar. Du behöver bara köpa en sån här, kostar strax under 1000 kronor. Länk finns förstås i beskrivningen här under filmen. Har du ett Storytel-abonnemang sen så får du tillgång till alla deras e-böcker. Det är vansinnigt smidigt. Nu ska jag börja läsa Artemis av Andy Weir, som är författaren som skrev The Martian, som vi har pratat om tidigare, som är en otroligt bra film, men boken är... Jag lägger en länk till den och den här i beskrivningen här under filmen. Där finns det också en länk för dig som inte har testat Storytel. Då kan du göra det kostnadsfritt under en månad. Det är bara att klicka in, registrera dig och sen är du igång. Jag älskar läsa böcker. Jag älskar läsplatteformatet också. Har gjort väldigt, väldigt länge. Och skälet är ju att det är så smidigt att ta med sig den. Liksom. Jag har ju mängder med böcker på den här. Jag behöver liksom inte... Ni vet hur det kan vara. Nu börjar det blåsa här också fruktansvärt. Men man är på charterresa. Man får mycket mer tid att läsa än man hade trott från början. Och så vipsar den där boken man hade med sig slut. Och då sitter man där som strandad på en öde ö. Medan alla andra grottar ner sina fantastiska äventyr och händelser. Ja, jag älskar den här. Det här vi ska göra nu, det är lite av en favorit i repris. Jag tror att det var förra året som jag gjorde en liknande blåbärspaj. Nu ska vi bara lyfta den till nästa nivå med lite små enkla knep. Så kommer den här att bli vansinnigt god. Och då, ja men då gör vi så här. All right, så här har vi ett halv kilo blåbär ungefär. Häller vi på lite potatismjöl på det här. Och det är bara för att när de saftar sig sen då ska de liksom den här fånga upp saften så det inte bara blir en sörja här under. Då går vi runt det här. Täcker vi alla bären. Så. Och sen river vi över lite citronskal. Det gör att det liksom blir friskt och fräscht. Och just i skalet sitter ju liksom själva citronsmaken. Och det är den vi vill åt. Så det här är nästan en hel citron. Och sen ringlar vi över lönnsirap. Nu råkar här vara en svensk från Blacksta, men det funkar med vilken som helst. I värsta fall kan man ju ta vanlig sirap också, men lönnsirapen har ju en sån fantastisk, liksom, nästan lite rökig smak. Ser ni hur mycket jag har på? Sådär. Och sen tar vi smör, mjöl. Alla ingredienser finns förstås i beskrivningen här under. Lite vanilj. Så, här är vaniljpulver och urtekram, så tycker jag är riktigt bra. Och socker. Så ska vi nypa ihop det här till en liten deg. Och smöret ska vara kylskåpskallt. Och vetemjölet ska helst inte vara vetemjöl special. För att vi vill inte att det ska bli massa glutentrådar. Vi håller inte på att göra en bröddeg. Utan vi håller på att göra liksom en kakdeg. Och den ska vara kort. Den ska liksom lätt smula sig. Det är skillnad från brödet som man vill ha lite segare. Man vill också gärna ha ett bord som står lite stabilare än så här, men det är tydligen omöjligt idag. Här är en typisk smulpajsdeg. Ser, den ska nästan bli liksom som små korn utav det här slutändan. Några klumpar gör ingenting liksom. Det är oftast smöret som klumpar sig då. Men nu ska vi se. Det blir ordning på det här då. Ja, kolla så här någonting va. Så. Mm. Då tar vi hellre i 50 gram hyvlad mandel. Vänder vi runt det här. Och sen så strör vi det här över. Ugnen, den satte jag på innan jag gick ut för att filma det här. Så den är redo nu. Och som sagt,
alla ingredienser och gradangivelser, allt sånt här, det finns i beskrivningen här under. Och formen, det är ju en vanlig pajform, men har man en mindre, ja, då kan man ju alltid halvera receptet eller göra i två mindre formar. Sådär va? Ställer vi in den här i ugnen. And now I present to you. Ta-da! Åh, det doftar helt fantastiskt. Nu ska den här få stå och svalna lite grann. Sen måste vi testa. Oh, kolla. Saftig, men inte för saftig. Syns jag här? Ja. Jora satt hem. Kolla. I och med att man inte har på mera vanligt socker direkt på bären, så blir de fortfarande liksom friska och fräscha. Och du får, alltså lönnsirapen gör ju som sagt, den blir lite karamelligare. Lite, nästan lite rökig. Och så här fräscha av citronskalet. Och så degen ovanpå det med de här hyvlade mandlarna som är liksom, de ger både krisp men också ibland lite seghet. De som har legat på ytan, de blir liksom krispiga, och de som ligger inuti, de blir lite så här sega. Det gör att man får många olika texturer, alltså konsistenser. Och det gör att varje tugga blir unik och man tröttnar inte lika snabbt. Och därmed kan äta mer. Nu är poängen den att den här serverar jag med vaniljglass eller kanske lite grädde. Eller vaniljsås. Det finns massor man kan servera den här med. Någonting till bör det nästan vara. Jag tycker det lyfter den. Inte bara äta pajen kanske som den är. Men okej, jag gör den då nu. Testa variera också. Testa att ha i lite kokossocker istället för vanligt socker. Testa i lite farinsocker. Eller strö lite råsocker ovanpå ytan. För att få liksom ännu mer liksom knäckighet uppe på själva pajen. Ja, det finns ju mängder med olika varianter att göra här på. Helt klart. Men paj är ju, det är för gott för att inte göras. Glöm nu inte att gå in och kolla mer om Storytel Reader. Länken är i beskrivningen under film. Och där finns också länken för att signa upp sig för en månad kostnadsfritt Storytel. Och prova på. Ja, jag är snart tillbaka med mer. Kanske blir det mer paj måhända. Ja, det kan nog bli det snart ska ni se. Ha det gott. Hej hej.